Okej. Okay. Nu har vi en styck stekpanna. Vi har ett tjänstepass och vi har en Minox-spionkamera. Ja. De här grejerna som jag har framför mig, de har tillhört Sveriges mest kände spion. Han heter Stig Wennerström. Och Wennerström var en fin pojke. Född och uppvuxen i Stockholm. Efter studenten väljer han att göra en militär karriär. Redan före andra världskriget bryter ut så skickas han som biträdande militärattaché till Sovjetunionen och jobbar i Moskva. Och dit kommer han även att återvända när kriget är över. Och det är förmodligen under den tiden som han rekryteras av ryssarna. Det här var ju en man som satte högt värde på sig själv och sådär. Och ryssarna är ju inte dumma på det viset, va. Så när han skulle ha ett kodnamn, den här Wennerström, så föreslog man att han skulle få heta Örnen. 63 så jobbar han på UD. Och han är deras kontaktperson med Försvarsmakten. Och det här är ju 1963, så att vi har inte dagens kopieringsteknik, va. Så i det enda målet så har han en sån här liten spionkamera av märket Minox. Det är ju en pjäs av aktningsvärt värde. Och med den här lilla Minoxen så tog han de här bilderna på jobbet då. Och sen tog han med sig den Minoxen hem. Och sen när han var klar med den där biten, så att uppdragsgivaren hade fått det där, då brände han de här gamla filmrullarna uppe på vinden i huset där han bodde, i den här stekpannan. Han eldade upp dem helt enkelt. Men den som har hjälpt säkerhetspolisen, det är hans städerska. Hon tycker att översten är lite konstig, va. Och vid något tillfälle så, när hon är uppe på vinden och rotar efter något, så hittar hon ett ostängt vindsfönster. Och där hittar hon bland annat några filmrullar då. Och då försöker hon kontakta säkerhetspolisen, men med dem är det så knepigt att de går inte att hitta telefonkatalogen. Så hennes kontaktförsök, de misslyckas. Men säkerhetspolisen har ju under tiden intresserat sig av egen kraft. Och när man nu ska leta en medhjälpare så finns ju ingen bättre än fru Rosén. Och hon lyckas ju då så småningom förse dem med såna här filmrullar som man ännu inte har eldat upp. Och när man ska framkalla dem har man stora problem. För att det här är gjort på en speciell slags film, så de första försöken misslyckas och filmen förstörs. Men till sist så lyckas man ju med det här, och då får man fram de här dokumenten som man har fotograferat. Och så. Och då bestämmer man sig för att Wennerström ska gripas. Och det gör han när han på väg till jobbet på UD, så det här är ingen vanlig bus, om jag säger så. Då kommer säkerhetspolisen och tar honom på bron där till UD. Och sen inleder man en husrannsakan i den här villan i Djursholm där han bor. Och han nekar till en början, men när man väl har fått framkallat en av de här filmerna då han konfronteras med den bevisningen, då erkänner han. Men det är en intressant historia. Han döms till livstids straffarbete 63. Det kommer sen att ändras till 20 års straffarbete, som ändras till 20 års fängelse. Och på den tiden hade man generösa frigivningsregler, så efter avtjänat halva straffet så släpps han ut 1974. Han blir villkorligt frigiven. Och då återvänder han till villan som han hade lämnat då 11 år tidigare. Och där bor han fram till sin död. Han dör 2006, 99 år. Det är en intressant historia, onekligen. Ja.